Hej, jag heter Lasse Ottosson och jag ska visa er hur man målar med en Bosch färgspruta. Det första du måste göra det är ju naturligtvis att se till att det du ska måla är helt okej. Kolla om det finns svampangrepp, sådana här små svarta prickar. Då ska vi behandla det och det kan vi också använda vår färgspruta till. Så, då är allting klart och jag tänkte visa lite grann hur den här Bosch PFS 5000E funkar. Här styr du alltså hur mycket luft som kommer och här styr du hur mycket färg som kommer. Alltihop det här förklaras på ett enkelt och bra sätt genom en beskrivning här nere med olika typer av färger. Om du ska ha vanlig olja till din trall där hemma, om du ska ha annan oljefärg eller vanlig vattenbaserad färg eller kanske sån här härlig röd färg som vi ska måla med. Så maskinen är preparerad och klar. Då ska vi se till att finjustera det hela. Här ställer du alltså in hur du vill ha en spraybilden. Ska den vara lodrätt, vågrätt eller bara komma som små duttar i hörnerna? Det fixar du här. Avstånd från väggen, 25-30 cm ungefär. Pröva håll pistolen upp så här och inte fladdra lite grann överallt. Du kan naturligtvis vinkla den när du kommer upp mot taket därför att den är gjord på det viset att färgen som kommer in i röret gör det oavsett hur du håller den. Kanske lite grann att om du målar med en sån här sprutpistol så blir nyansen lite grann mörkare än om du skulle handmåla det. Personligen tycker jag faktiskt att det är lite grann snyggare. Då är jag färdig med det här lilla projektet och det som jag har kvar att göra det är att ta sär den här och gå och göra ren den i lite varmt vatten. Enkelt och smidigt. Ja, vad kan man sammanfatta mer med? Jo, det är betydligt mycket roligare att måla med en sprutpistol än att hålla på med pensel. Och du spar massvis med tid också.